Välkommen till min ateljé. Klockan är 21.30 och det är väl kanske egentligen lite för sent för mig att börja rita. Men jag kan inte hålla mig. Jag tänkte börja skissa och rita på Helga, som är Holgers syster. Så de skulle vara ganska lika varandra, men hon är ju tjej och hon ska ha lite andra kläder och sådär. Så det tänkte jag göra ikväll. Jag tänkte också testa den här. Jag har köpt en sån här liten handske som man kan ha för att inte smeta ner sin skärm när man ritar på iPaden. Det ska bli väldigt spännande att se hur det faktiskt är att ha jobba med den här. En sån här grej som jag tänkt köpa jättelänge och så blir det aldrig av. Och så häromdagen så slog jag till. Det finns säkert olika modeller och så, men det här var den jag hittade den här gången. Vi får se. Eftersom Holger och Helga är syskon så tänker jag att de kommer vara ganska lika varandra. Så jag tänkte faktiskt utgå ifrån den skissen jag har utav Holger och hans kroppsform och så. Och sen tweaka till den så att den blir mer tjejig och ja, men byta kläder och sådär. Så att den blir mer Helga. Genom att använda samma grund så kommer de ju automatiskt bli lika varandra. Och det är ju det vi vill i det här läget. För de är ju trots allt syskon. Men nu kör jag igång och ritar. Och vänja sig vid den här handsken. Den är lite stor och det känns ju väldigt märkligt att ha Fante på halva handen.
och jag känner mig klar med Helga. Hon har ljusare päls än sin bror och hon rockar en röd t-shirt. Jag tyckte det blev en fin färg som inte är allt för, vad ska man säga, flickig liksom, utan den är lite så cool röd färg. Men hon är ändå liksom tjejig. Jag testade ju att rita med den här vanten och det är nog en vanlig sak skulle jag säga. Fingrarna är lite långa så jag funderar faktiskt på om jag ska göra ett litet ingrepp med symaskinen. Men helt klart så blir det ju mindre flott på skärmen. Och med det så säger jag och Helga godnatt från ateljén. Jag hoppas du tyckte det var kul att se den här filmen. Och du får jättegärna ge en tummen upp. Vill du se mer av den här typen av filmer från mig så tryck på prenumerationsknappen så att du inte missar några av mina uppladdningar. Och med det så säger jag godnatt!